Från en 4 2 H. Han är i blåhus. Vet du vart han är? Han sprang ut där eller så. Täppsam. Ja, nu toppflaggar du. Då får du äta dem sen nästan. Ja, vi ska vinna. Yes. Eller så är de bara ryssar. Vänta, nu finner de igen. Vad helvete. Let's go, Wayne. Lugna dig, Johan. Fan. Vilken jävla boost. Ska vi köra den igen? Kan vi inte boosta upp alla där? Ja! Jag får ju plats skitmånga här uppe. De kommer! Kan inte vi boosta dit då? Kom igen! Ja, men skjut mig inte! Skjut mig igen igen! Han är mot sätet. Oftare tog den. Nej! Jag kommer med en till isolan. Nej! Och så fastnade jag på fitt-taket. Fitt-raketerna! Det är tre pers bara. Nej, han såg dig. De kommer att pusha. Jag vill inte bygga torn i krukan. Kom! Torn i krukan! Backa lite då! Åh, save bara. Du hinner inte. Save inte då. Åh! Nej! Sitta på höger där! Sitta höger! CT! Mot CT! Yes! Jaja. Åh, vänta ner. Åh! Fy fan vad dumt det är! Oj! Han springer in snabbare på livet. Nej! Nej, nu är det kämpa! Du får inte hoppa! Backa lite då!